2 år i BIK. Och sen hela ungdomsåren i AIK. Ja. Ja. Och nu är vi här. Nu är vi här. Nu är vi här. Hur tycker du din säsong har varit då? Ja, men jag är ändå nöjd med säsongen som den har varit med tanke på omständigheterna. Mm. Både skadad för säsongen och sen på isförsäsongen, eller vad säger jag. Och sen nu lite foten under, ja, under säsongen. Mm. Så med tanke, jag har inte fått riktigt den där kontinuiteten som jag hade hoppats på kanske. Först som skadad var väl egentligen käftsmällen? Ja, men sen hade jag drog i baksidan där också först. Ja, just det. En vinstskada där var en bra fatt. Ja. Ja, den, det var inte så... Han var lite mer rutinerad liksom. Ja. Ja, jag skulle haft garden uppe när jag gick in där. Faktiskt. I efterhand. Ja. Men det är en läxa till nästa gång. Ja, precis. Men nu, alltså, foten funkar hyggligt och det går ju väldigt framåt. Ja. Tycker jag ju. Och det är ju fler som tycker. Mm. Ja, det är kul. Jag har hört lite när folk är nöjda i alla fall. Och det är ju roligt. Sen känner vi väl att... hade jag varit riktigt hel liksom, hade jag kanske haft lite bättre utveckling, men jag är ändå väldigt nöjd med hur den har varit. Mm. Och man får ju kriga på varje dag. Och då går det ju framåt. Så är det. Och spela med Jesse och Wikstrand som är två extremt puckskickliga backar. Är det något som du snappar upp mycket? Eller hur funkar det? Är man sig själv? Och... Ja, alltså man kollar ju mycket på dem. Mm. Hur de löser vissa situationer. Men jag känner mig väl kanske ganska lik båda de två. Mm. Som jag har spelat innan i Allsvenskan. Sen kanske man inte spelar exakt samma spel direkt när man kommer upp till SHL. Men jag försöker utveckla spelet mer och mer här nu också. Och det är väl egentligen så jag ska spela och lira puck. Det är jag bra på. Så ja, men jag kollar på dem hela tiden och snappar upp grejer. För de båda två är väldigt, väldigt skickliga. Miljön att jobba i då i laget i Färjestad, hur känner du för det? Det känns som att det är lugn och ro. Man får jobba i lugn och ro. Och man har alla möjligheter och förutsättningar här. Vilket jag aldrig haft innan, tycker jag inte. Nej. Man har haft bra förutsättningar innan också. Både i Karlskoga och AIK. Men i Färjestad så är det snäppet värre. Så man har inte någonting att skylla på direkt. Det är ju bra. Ja. Ja, det är upp till dig själv helt enkelt. Men nu då sitter vi här i en nyköpt lägenhet i Haga i stan. Var det någon tanke på att inte köpa eller hur tänkte du? Jo, när jag kom hit så tänkte jag inte köpa. Då tänkte jag hyra som jag gjort tidigare också. Men sen så linkade inne på spåret att köpa. Och då, ja, då hamnade jag mer och mer på det spåret också. Mm. Och tänkte på det och... Jag hörde också från många andra att det är alltid bättre att komma in på bostadsmarknaden också. Ja. Man vet inte hur länge den fortsätter att gå uppåt. Och det är skönt att ha sitt eget. Känner jag nu efterhand, så jag är nöjd. Och jag trivs jättebra här i Haga. Ja. Det är i stan men ändå lite avskilt. Och det är så jag trivs bäst. Men Stockholms kille får ju inte greppet av dig att vara en riktig sån storstadsmänniska. Har fel eller? Nej, det har jag nog inte. Jag var alltid, vi har haft landställe både uppe i Jämtland och nere i Sörmland. Så jag har alltid varit mycket på landet. Mm. Jag har alltid varit mycket uppe i Jämtland och fiskat och jagat och sådär. Och jag trivs nästan som bäst då. Man har det där lugnet runt omkring sig. Mm. Annars när man har bott i Stockholm nästan hela livet så är man van med stressen. Och man vänjer sig med det också. Men jag känner alltid när man kommer ut till landet att man får den här avkopplingen och man kan rensa tankarna ordentligt. Ja, nej, alltså, ja. Det är ju en stor stad här heller, men det känns ju som en annan som har bott där i livet. Stort sett är ju, trivs ju liksom. Ja. Och du säger samma sak, att du trivs här. Och, ja, trivs jättebra. Vad är det som gör att du trivs här? Jag vet inte. Jag tror, jag har bott i Karlskoga innan och där trivdes jag också hur bra som helst. Mm. Och nu trivs jag här hur bra som helst och det är svårt att sätta fingret på vad det är. Men jag tror att det är det här lugnet, men samtidigt ja, samtidigt inte. Men det finns allting. Mm. Men man kan få det här lugnet om man vill. Och jag tror att det är att man kan välja liksom. Jag tror att det kan vara det som gör... Ja, det tar inte mer än 5 minuter att komma dit här. Nej.
Det är ju skillnad om du bor i Stockholm eller var du än bor i hyggligt innerstan, så har du ju en bit ut. Ja, precis. Ja, i Stockholm då tar det en halvtimme och ta sig lika långt som ta sig 5 minuter där. Ja, precis. Men vad ser du, alltså hur ditt kontrakt är har nästa år också? Hur känns det liksom? Tittar du long term eller ser du de där åren och sen får vi se, eller hur tänker man? Alltså jag älskar utmaningar. Så att det är svårt att säga. Man vet inte vad som händer i framtiden. Alltså skulle jag få en chans att åka på andra sidan, så är det fortfarande mitt mål. Men samtidigt känner jag, om jag ska vara kvar i Sverige resten av min karriär kanske, då ser jag ingen annanstans än här jag vill vara i alla fall. Efter den här tiden nu. Nej, precis. Så att det är lite, det är svårt att säga liksom. Man vet inte vad som händer i framtiden. Man vill ju framåt hela tiden. Så är det ju. Annars vill jag inte jobba med det här. Framåt kan ju gärna vara en större roll i laget. Exakt, det kan det också vara. Och det är också mitt mål. Men just nu så trivs jag jättebra här. Och just nu ser jag mig inte om någon annanstans. Men ni som inte är ifrån det städer ni spelar och jobbar i, men ändå har spelat som dina gamla AIK-kompisar och grejer som kanske runt om i Sverige, pratar ni mycket med varandra fortfarande och om hur det är på ditt ställe och hur är det där? Och... Ja, absolut. Nu är bra kontakt med Karlskoga. Och även vissa folk som spelar kvar i AIK. Nu är det inte så jättemånga kvar där från när jag spelar där, men det är ett par stycken. Och sen folk i andra lag också, ute i landet. Så man snackar hela tiden, det gör man. Så det, Karlstad får bra reklam av dig alltså? Ja, det får de verkligen. 39 matcher har vi spelat när vi sitter här och snackar. Det är inte så jäkla mycket kvar av grundserien. Jag vet att Pennan och alla andra har sagt topp 6 från början här. Och hur har det varit att jobba under året? Nu är det ju inte... Det är ju ingen förändring för dig, för du kom ju in till den här säsongen. Men hur har det varit liksom året, resan hittills? Jag tycker det har varit väldigt bra stämning i laget. Och jag tycker det aldrig känns som någon stress, och det är ingen som har fått panik. Eller... I början var det ganska enkelt för alla, så vi vann väldigt mycket. Men sen har vi efter jul så har det gått lite mer upp och ner. Men jag tycker ändå att det här... Lugnet finns bland alla och vi vet vad vi kan och vi jobbar på samma sätt som tidigare. Och jag tycker det har varit riktigt bra att vara här. Och jag tycker vi funkar riktigt bra som lag. Och jag tror kan vi få ihop det på ett bra sätt, så kan det gå hur långt som helst. Linkan, du då som kom samtidigt, vad säger du om hans framfart? Du visste väl redan att han var så bra? Ja, jag visste innan att han var så bra. Och det har jag sagt också till alla jag snackat med. Även under förra året och året innan. Att jag tycker Linkan var den bästa spelaren över hela plan. I Allsvenskan. Sen så hade jag inte trott att jag skulle göra så här mycket poäng i SHL. Första året med att jag hade tänkt att han skulle vara en riktigt bra spelare. Och viktig för vårt lag. Det trodde jag verkligen. Sen tycker jag bara det är sjukt roligt att det har gått så bra för han. Att han har fått göra så mycket mål och poäng. Ja. Det har varit viktigt för vårt lag också. Ja, absolut. Vi pratade på vägen hit. En bilintresse. Mm. Då har du ju hamnat rätt i Sverige. Ja. Det här är ju ett bilintresse. Ja, det kan man lugnt säga. Ja. Rallyt, är det något som intresserar dig också? Ja, inte lika mycket rally sådär. Jag kan tycka det är kul att kolla på. Men jag har inte så bra koll på rally, just rally. Du berättade om farsan har en skön bil där. Ja, han har en skön bil. En Shelby Mustang. Men du har ingen bil och ingen körkort? Nej, ingen bil, ingen körkort. Fast jag har stort bilintresse, så det är ganska sjukt egentligen. Men körningen är inget problem, men det får ta tag i pluggandet. I vägmärkena? Ja, vägmärkena är större problem. Ja, men det finns de som har väntat längre än du har gjort på det där. Jag ska ta det nu innan sommaren faktiskt. Det finns det på video också. Ja, kör ingen press då. Nej. Slutspel i SHL, det blir ditt första slutspel. Nej. Ja. Häftigt eller? Ja. Ja, vi ska dit också. Ja, vi ska dit också. Vi ska väl säga det, vi tar inte ut det förskott. Men... Nej.
Det är ju där vi vill vara, så ja. Vi antar att vi tar oss dit såklart. Ja. Nej, vi får göra allting för att ta oss dit. Då kommer vi få spela slutspel, så ska det bli otroligt roligt. Vad säger de att vi har så haft så mycket folk i hallen? Det var ju ingenting vi kunde tro nästan att nej. Det ökat med 1000 pers per match. Jag har kollat att du har 3 matcher förra året och då var det bra med folk varje gång, så jag visste inte att det inte hade varit så mycket, okay. så här mycket folk innan. Det är ju sjukt roligt varje dag att komma till match och få se alla på läktaren och höra alla på läktaren. Hur påverkar det er som lag? Man får ju energi, får man absolut. När vi har mål och hela arenan jublar och det är riktigt bra drag tycker jag på klacken. Så man får energi, det får man verkligen. Jag tror inte det är så vida känt hur kanske spelarna själva tänker på det där, men det gör det ju, det vet jag. Ja, absolut. Även innan match och när man sitter mellan vissa byten och bara känner stämningen och kollar upp mot publiken, så ibland kan man till och med få rysningar i kroppen. Ja. Jag gillar det där, jag har gått själv på AIK fotboll sen jag var liten. Och man älskar den där känslan liksom när det när det blir det draget, man känner bara stämningen i luften och det är häftigt här. Undrar när de skakar utav fasen. Ja. Men om det blir, vad är din ultimata match då? Hur ser en perfekt match ut? För att vi vinner såklart, men hur ska matchen se ut? Ja, vinst är det viktigaste. Ja. Annars är man ju lack hur, även med 10 mål. Ja. Ska det vara klapp, eller ska det vara grinigt och bråkas lite? Ja, grinigt ska det nog vara. Då blir det enklare att spela, tycker jag. Då blir man lack på någon man vill visa och man... Ja, när det känns lindande, då spelar jag alltid som bäst. Jag har du någon knep för att göra dig själv förbannad då, eller? Det vill gå in i några kampsituationer i början av matchen. Ja. Kanske få någon crosschecking eller få någon vad som helst. Liksom, så man blir lite irriterad och sen så förföljer det där hela matchen. Det är som att slå igång någonting alltså? Ja. Ja. Ja, det kan jag köra på. Lite ilska där. Det är lagom ilska. Ja, det får inte bli för mycket för då tar man dumma beslut. Man ska vara lite arg, lite småarg, speciellt helst på någon speciell. Någon speciell spelare? Ja. Ja. Det är skönt. Någon bra spelare i det andra laget. Eller om man tycker om någon som brukar vara irriterande på isen. Eller. Kan det sitta så i båset att hoppsan hinner ner och hinner? Ja, det händer. Men man hinner tänka på det så mycket. Men ta vad jag får liksom. Ja. Men hur är det i pause? Han skäller mycket på er på annan gång och spelar dåligt. Eller är han metodisk på att prata eller hur funkar det? Han är rätt metodisk. Jag tror inte han tror nog inte på att det lönar sig att skälla under paus. Liksom. Nej. Utan om det ser kanske dåligt ut en längre tid, då kan han ryta till och liksom, nu måste vi göra någonting åt den här saken. Och jag tror att det är en bra metod. Kanske lättare att köpa om det inte är hela tiden. Ja. Kommer någon stå och skriker på en hela tiden varje period, paus eller efter byten och så vidare och så vidare. Då till slut så kanske man inte lyssnar på. Eftersom det kommer samma saker hela tiden så man kanske slutar lyssna. Eller, kommer det bli någon lack liksom en gång det beror på hur det går men inte så ofta. Nej. Då tar man åt sig. Och man förstår att det är viktigt. Och vi vet ju att det rensades luft efter Djurgårdsförlusten här med. Ja, det gjorde det. Det var bra tror jag. Mm. Det har ju gått bättre efter det också. Ja. Vad säger ni på ett sånt möte? Vill du dra några detaljer men liksom hur går snacket? Nej, men det är ju vissa saker vi måste ändra på. Och vi har kanske kommit in någon dålig vana utan att vi tänker på det själva. Och då måste någon säga till och få ändra på det liksom. Ja. Det är ju egentligen det. Vad gör du en sån här dag när inte du sitter med mig men du är ledig från hock? Ja, nu ser jag mig inte där borta men jag ligger rätt mycket i soffan. Du var inte en story med den soffan när jag skulle in i den lägenheten? Jo, vi tar den genom balkongen. Vi är på fjärde våningen nu. Så genom balkongen fick jag ta den med en skylift. Det var ett jävla pådrag här.
smidigt sätt att flytta på. Jag höll på första ett släp i Stockholm för att pappa åkte med mig och skulle vi bara bära upp den lägenheten. Mm. Först trodde jag att jag gick in i hissen. Jag hade inte mätt. Och vi hade glömt hur trapphuset såg ut. Vi hade inte varit här någon gång innan då. Och den gick inte upp, eller den gick inte in i hissen eller upp i trapphuset. Vi höll på i några timmar. Martin Johansson var med och hjälpte till. Och så tänkte jag bara, hur fan ska vi börja skruva av sidorna på den och grejen. Men det gick ändå inte upp. Så då, antingen var det att hissa upp den i rep och det var lite risky kanske. Tror du? Eller fixa skylift så. Men Peter kände någon som hade en skylift. Så att... Då var det fixat. Ja, då var det fixat. Det var riktigt schysst. Det var behövligt. Jag ändå känna någon som har en skylift. Ja. Men om jag ska flytta ifrån någon gång så får jag kanske kasta ner på balkongen eller något. Ja. Soffa ingår. Ja, eller soffa ingår. Ja.